andra? Kan man ha? Är det två olika? Ja, de skiljer sig lite när man kollar. Ja, men det där de är väldigt olika. Vi slantar på det. Jag tycker de är fina. Nej. Varför badar du med skor? Kom hit. Nej. Kom hit. Nej. Kom hit. Jag är inte vattnet här. Nej, kom hit. Jävla feg alltså. Hade man gjort det där på henne, vad tror du hade hänt då? Nej, hon hade inte pratat med oss på 4 dagar. Nej, hon hade inte pratat med oss mer. Det var en bra idé tycker jag. Alltså, du är så jävla... Han kommer drunkna där nere. Vad garvar du åt? Ja, ah, så jävla bra. Hitta mig. Nej! Nej! Nej, nu börjar det bli kallt! Välkommen till en ny vlogg. Det vi inte skulle göra idag var att spruta vatten på varann, men det blev det ändå. Men idag så ska vi försöka komma igång med poolområdet här. Ni vet, vi har pratat om liksom ett vattenland, poolhus, pergola. Nej. Nu är jag tillbaka. Varför rinner det alltid snor när man badar? Nej men... Lekpark till barnen. Pergola med utekök och grejer. Poolhus med dusch och sen ska vi liksom ha växter, konstpalmer, liksom utemöbler, bo. Vad dricker du? Du flyter! Du flyter! Vet du varför? För att det är saltvatten. Det är saltvattenpool. Va? Ja, smaka. Det är inte klorpool, det är saltvattenpool. Ja, det är det. Du behöver inte dricka, det räcker ju med att bara slicka på ditt finger, du behöver inte ta en. Rasmus är bakom kameran! Och nu sitter det där vattnet också. Hej! Rasmus är bakom kameran! Nej, men ska du visa runt lite på... Åh, kalmarna dyker upp i sådär slämmen. Kan du inte ha handen till mig? Nej, absolut inte! Du blötte ner mig. Vi skulle göra fint i den här vloggen. I alla fall... Mm. Det var solpåkast. Det är jättekallt här uppe nu. Ja, när man är klar. Oj, nej. Vad besvärligt. Ja, saltvatten i hela lungorna. Vad håller du på att fota med? Vad fan gör du? Vad gör du? Det här blir väldigt kallt. Ja. Ja, ska vi gå in och byta om så ses vi om en stund igen. Mm. Ja. Jag väntar här. Gör det. Ja. Välkomna tillbaka. Nu är vi torra. Nästan. Ja. Mitt hår är helt. Ja, jag är lite i öronen. Mm. Nej, men vi har börjat lägga på ett jäkla kol här ute. Och nu har vi faktiskt, vi har länge varit så här. Vad ska vi göra med all yta? Vad kan man bygga? Oj, vi har alldeles mycket yta. Ja, så jobbigt. Nej, men sen var ju vi i Marbella. Mm. Och där fick ju vi som inspiration för den här pergolan, uteplatsen om ni minns den. Nej, så vi tänkte skapa något liknande, lite utlandskänsla. Ja, och vi är ju inte de som är experter på att hålla saker vid liv. Nej. Mer än varandra. Nej. Så att jag tänker att vi... Plastmögren. Plast, ja. Plast. Här har vi ju tjatat så länge om att vi ska bygga ett poolhus. Nu har vi börjat. Jag vet inte riktigt vad det är, men det är väl någon grund av något slag. Kan du komma hit och förklara? Jag kan förklara. Fan det här är. Taket va? Nej. Nej. En vägg. Va? En vägg. Jaha, den väggen. Ja, den väggen. Ja, ja. Man bygger en lös på backen så bara... Det som är öppet sen. Ah, jag trodde att det var grunden typ. Nej, så vi bygger alla väggar lösa, sen så tar det typ 10 minuter så står alla väggar upp. Nej, och du håller ju på med sån här festen. Ja.
till pergola. Ja, inte vilken pergola som helst. Norrköpings största pergola. Ja, Jonna har ju alltså slagit på stort, så det heter duga. Ni vet så när man beställer saker, typ lampor och sånt där. Det har vi varit med om, att jag har beställt lampor som jag tycker passar in till hemmet. Och sen när de kommer så är det liksom nästan från golv till tak. Alltså de är så stora att de inte är på plats i huset. Lite så är det här. Jag har inte någon verklighetsuppfattning riktigt när det gäller mått. Det är jättebra att du säger det nu efteråt, för du vet att vi har litat på dig. Ja, jag men det blir bara kul det här. Jag vet inte om det blir så kul, om det ser jättekonstigt ut. För jag gick faktiskt på det du sa. Jag hade ett annat mått. Nej, men ni ska få se. Här ska ju liksom... Ja. Pinnen, va? Stolpen. Ska du sluta här? Ja, eller börja? Här börjar en del. Så ska du få se, ska du få gå med mig. Sen kommer pergolan gå här. Det går ju skitsakta, så det upplevs ju ännu längre än vad det är. Hit. Ja. In hit. Och sen ända bort ut dit. Ser du hålet här? Hit. Var är du någonstans? Det är stor som fan. Ja, ja, men tänk den då så här. Men Marbella var ju jättestor. Ja, ja, exakt. Den gillade vi. Ja. Så här har man lite utekök på något sätt. Ja. Sen lite matbord. Och sen liksom lounge. Grupp. Ja. Och sen har vi byggt årets coolaste grejer ner. Du ska få gå ner och filma. Ska gå ner? Ja, hur annars skulle du kunna filma? Ja. Då vill du se en glad reaktion och ingen sån här Rasmus-reaktion. Ja, coolt. Det var ingenting här. Ditt jävla hål. Alltså det här ska du få fan för. Jag håller på att dö. Det finns ingen syra nere. Det var så kemiska jävla... Det står varning här! Men vad gör du? Jag är på dörren nu! Nu dör jag! Jävlar vad sjukt! Var du här nere? Nej. Fan, vi har sagt till alla att lek det inte finns ingen syre nere. Nej, lek inte där nere. Här inne så har vi beställt en lekpark till barnen. Rejäl lekpark, jag kan lägga in en bild. Det är fortfarande lite guppigt här, som kommer och ska rätta till det fortfarande väldigt ojämnt. Men det kommer bli bra. Och så kommer det vara lite buskar runt och allting och sen blir det en carport här. Så jag tror faktiskt vi är färdigt i år. Allt? Okay. Nej, den där lilla spa-avdelningen är inte färdig. Nej. Men poolen, poolhus, pergola, vad heter pergola. Det? Pergola och lekpark. Ja. Och så tänkte här bakom, förutom murgrönorna så kommer hänga ner hela vägen. Du ser ju redan hur snyggt det blir med lite grönt. Så kommer det så här låtsas palmer och låtsas palmbuskar. Och varför det låtsas eller låtsas plast eller vad säger jag, konst. Konstpalmer. Juckapalmer. Men det kommer verkligen vara inramat här med massor. Jag tror det kommer bli helt... Palmer liksom i olika storlekar och... Och sen här vill jag ha syrenbuskar. Ja. Jag får ju kämpa lite för det kanske. Ja, du är väldigt allergisk mot det. Ja, men jag är också lite allergisk mot det, men det är ska vi verkligen ha det då? Ja. Kan vi inte ta någonting han är allergisk mot i stället? Men han är också allergisk mot det. Är det det? Ja. Ja, men då kan vi ha det. Okej. Då har vi smyget undan solen lite. Mm. Jag har ju fått min färg för i sommar redan. Men alltså du kan bara gå ut och bara titta mot solen i 5 sekunder och sen så bara kommer du in och har färg. Sen är jag färdig. Ja. Nej, men vi tänkte prata lite seriöst. Även om alla kanske inte kan relatera till just våran problematik med räntor, så tror jag alla individuellt känner av det på olika sätt. För vi har ju en inflation som fortfarande ligger högt även om den är på väg ner. Vilket såklart påverkar att räntor stiger, matpriser, energipriser, bränsle, i stort sett allting. Alltså jag tror att alla känner igen sig någonstans. Alltså alla, den påverkar alla. Ja, alltså min stora problematik låg ju i att förra året så köpte jag en Lamborghini Aventador SV och la in runt 2 miljoner i kontantinsats och sen lånade upp resten. Och jag tänkte att det skulle vara en bra långsiktig investering och det var det ju just då. Mm. Men sen så skenade ju räntorna och min ränta gick ju upp så tror jag så nästan så här 15, 16, 17 tusen i månaden extra i bara ränta. Och då kände jag att nej, alltså håller du på så här under lång tid nu så är min bra investering borta.
Alla kanske inte kan relatera till just ett Lamborghini-köp med hög ränta. Men bara att gå till matbutiken och kolla på vad smör eller ost eller liksom paprika eller vad som helst kostar. Så förstår man att folk har det tufft liksom. Eller hus, bil, alltså allt. Många kanske förknippar lån idag med bostadslån och billån, de här lite högre summorna. Men du har ju pratat väldigt mycket om det här att det är de små krediterna som kostar pengar i längden. Mm. Du bara sitter och betalar och betalar och betalar. Och sen när du tittar tillbaka på de senaste 5 åren du har betalat, då ser du att amorteringen och räntan är ungefär identiska. Mm. Det kan ju vara alltså, så här delbetalningar och sånt också. Ja, en avbetalning på en tvättmaskin, egentligen vad som helst, för det smyger sig in en ränta där också. Absolut värst tycker jag är kreditkorten som har en skyhög ränta. Och betalar du inte av allt på samma gång, då sitter den ränta och tickar varje månad. Och som jag sa, går du tillbaka och kollar på flera års betalningar, alltså då har räntan liksom ätit sig upp. Och man tänker inte på det bara, nej men det är bara 120 kronor i ränta där. Nej, det är bara 500 där. Men lägger man ihop allting och drar ut det på flera år, så blir det enorma summor pengar. Därför är vi superstolta att ha ett samarbete med Anyfin idag. Och där har vi haft flera samarbeten. Många sitter ju på delbetalningar och kreditkortsskulder, alltså, och betalar höga räntor varje månad. Räntor som hade kunnat gå till betydligt roligare saker. Därför så kan du göra en ansökan och ser Anyfin att de kan förbättra din situation helt enkelt, så kommer de att ge dig ett erbjudande och då flytta över din skuld till Anyfin. Anyfin betalar din skuld och du betalar till Anyfin. Du kan till och med ha samma månadskostnad, men då kommer Anyfin hjälpa dig att kunna amortera mer. Eller så sänker de en månadskostnad på onödiga räntor man har betalt egentligen. Och då kan man spara in pengar och kanske göra någonting ännu roligare för pengarna än att betala ränta. Ja, det mesta är väl roligare än räntor, tänker jag. Verkligen. Vet du i snitt vad Anyfins kunder sparar på att flytta sina krediter och lån till Anyfin? Nej. 6300 kronor. Det är sjukt. Det är ju faktiskt pengar man kan göra väldigt mycket roligare saker för. Verkligen. Så hur gör man en ansökan hos Anyfin? Jo, självklart måste du ladda ner appen först. Och när du har appen så gör du en ansökan. Väljer sedan din kreditgivare, legitimerar dig och sedan när du kommer in så hittar du ditt lån eller kredit. Fyll i dina uppgifter och vi har en kampankod som är Jocke Jonna som ger dig en räntefri månad. Och nu ska vi se om Anyfin kan hjälpa att sänka räntan, så kommer du få ett erbjudande. Och där har vi ett erbjudande. I det här fallet sänker Anyfin kostnaderna med 39%. Och månadskostnaden blir 403 kronor i det här fallet. Och om du är nöjd med det så signerar du och legitimerar dig. Och när man har signerat allting då är det klart. Och då betalar Anyfin alltså dina skulder och krediter. Och sen betalar du till Anyfin istället, fast med lägre ränta. Jag förstår att den här personen var skeptisk innan. Och det är det jag gillar med såna här grejer. Att man kanske är lite skeptisk. Man får höra från sina vänner. Man testar på och då ändrar hela uppfattningen ändras helt enkelt. Och jag älskar också det här att kreditspärrsfunktionen. Att man då, om man till exempel har lite svårt att lita på sig själv, kan spärra sig då från att inte kunna shoppa och bara kunna liksom betala när man ska betala direkt. Vilket jag älskar. Det finns inga osäkerheter eller någonting så. Och det ger ju då kanske det här en liten extra chans. Någonting som jag verkligen tycker om med det här också är att ifall det är så att man känner att den här månaden det är lite tight i min budget. Jag kan inte liksom dra, hur mycket jag drar i alla trådar så är det väldigt tajt. Då kan man faktiskt göra så att man stoppar i en månad. Och det kan man göra 2 gånger om året och då behöver du inte betala någonting de månaderna. Men sen kommer det igång igen. Och som sagt var, glöm inte koden Jocke Jonna, det ger en månad räntefritt. Så hoppas jag att det här hjälper er där ute och att ni kan spara pengar under sommaren och göra något kul istället. Vad gör du? Jag tvättar henne. Ska du bada? Nej, jag tänker att hon var så himla... Skit i? Ja, jätte. Nu vill hon bli lite fräsch så hon kan vara stoltheter i poolen liksom. Vad heter hon? Vad vill du att hon ska heta?
Märta. Laila. Laila. Laila Bagge. Laila Bagge. Den är lite lik Laila Bagge på ögonen där. Ja, Laila då. Laila Bagge till. Laila Svan. Va? Nu sjösätter vi henne. Ska du sätta dig på den? Nej. Varför? Nej. Jag rider inte på svana. Wow. Polen fick värsta lyftet här. Var det verkligen wow? Jag sitter verkligen med. Sen inte vara glad om det. Den har sett likadan ut hela tiden. Laila! Vad är det med dig? Det var nog, alltså, i alla fall topp 10 det sjukaste du har gjort. Nej. Vad gjorde du åt plast? Det är verkligen inte topp 10 det sjukaste jag har gjort. Men får vi se vad du kommer göra för sjukt med den här svanen i sommar. Vad fan skulle jag göra med svanen? Varför skulle du inte göra något sjukt med svanen? Varför skulle jag göra det? Varför skulle jag ens vara på det? Alltså... Jag har inte sagt att du ska vara på den. Du vill ju sätta på svanen. Nej, jo. Alltså, det är max jag kommer göra. Kanske ligga, alltså sitta, alltså hålla på. Inte ja. Hålla på, alltså, men... Exakt, men, och det är sjukare. Åka och hämta barn. Du är ju svanknull. Nej, varför skulle jag vara där? Men fan är det? Åka och hämta barnen med dig. Men jag hämtar dem. Fan, hämtar dem själv. Ja, hämtar dem du. Men hämtar dem du istället. Jag kan göra. Ja, nej. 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 Hej barnen! Vad gråter du om nu då? Kommer du hem? Vad vill du bada? Det kan du väl göra. Du får det om du vill. Jag vill. Ja, men gör det då. Har du sett vad fint vi gör där borta? Ser du med blommor? Ser du? Jag vill bada. Ja. Hör du? Niklas. Carl Petter. Han heter Alexander idag, säger han. Heter du Alexander idag? Får man kram? Välkommen hem. Älskar dig. Ska du bada då? Nej. Inte? Nej. Jag vill inte bada. Varför inte? Men gå och känn på vattnet i alla fall. Det är jättevarmt. Nej. Får se bomben då, Lennis? Nej. Jo. Riktig bomb vill jag säga. Du kan ju göra bomben. Kom igen. Lennis. Lus. Ska du göra bomben? Nej. Ingen bomb. Du är grym på bomben. Hola, Cristal. Hola, ¿qué tal? Han är kvar i Spanien. Varje gång. Vi var i Göteborg. På ett tag sedan. Han går in i lobbyn och bara, hola, ¿qué tal? Hola, Nobel, bara, vilket språk pratar man här? Hola, bonjour. Bonjour. Hola, ¿qué tal? Ska du bada? Gör bomben då. Bomben. Oj, oj, hon kör bomben. Kom igen, Lennis. Bomben. Men då, älskling. Glaspartier på framsidan. Väggar runt om. Mm. Duschar. Kan du gå in och duscha efter du liksom har badat? Mm. Och toalett. Och toalett, ja. Och sen en vägg här och en dörr in dit. Mm. Sen här ifall du vill ha någon soffa eller någonting. Mm. Lite hyllor fyllda med handdukar, liksom inramat. Mm. Mm. Jag tycker det låter superbra. Nästa steg här. Behöver fylla upp det här lite. För jag tycker inte... Jag tycker att när vi lägger dekorstenen och palmerna och där, så ska det ligga nästan jämst med här. Oj, så du ska ha stenar i poolen då? Nej, men alltså en liten bit under. Ja, 10 centimeter. Så... Ja, kanske. Men absolut inte så här långt under. Nej, men inte jämst med. För då kommer buskarna ner för långt. Ja, inte jämst med. Nej, kanske inte jämst med, men en liten bit under då. Du bara, men absolut inte så här. Nej. Och sen får man göra liksom... konstbuske, kanske någon liten palm i olika storlekar, bara inte bli samma.
utan att det blir levande ja. Olika storlekar. Och det här var ju min idé, så låtsas inte som att det var din idé. Ja. Har du någon idé som du har? För det verkar som att Jonna har alla idéer. Jag sa att jag skulle tycka det var skönt med pool. Ja, pool. Och du sa ju också att du ville ha en vattenpark. Jo, men det är inte över än. För jag har faktiskt tänkt någonstans här och göra så här konstenbumlingar. Med lite vattenfall som kommer ner. Nej. Så det känns lite djungel. Du sa, och rutschkana. Vänta, du sa stenbumlingar och du sa nej, du gör ju konstgjorda stenbumlingar. Så det var ju också min idé. Ska du bada innan du åker? Ja. Vad gör du nu? Lägg lilla fågelungen i min hand. Ja. Vad ska jag göra? Ska jag bada nu? Nu är det jag som ska filma en blogga. Är ni beredda? Nej. Ungar! Jag vill ha en applåd! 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 Nu kör vi! Applåd! Hade han byxorna på sig? Ingen applåd! Du får inte smita! Jag hjälper upp! Fan, de gillar att bada med dig, barnen. Fan, vad salt det är! Alltså, ser du vilka vågor det är? Tycker du det var kallt? Det är salt! Ja, salt, ja. Jättesalt! Ja, är väggen klar eller? Ja, det börjar bli färdigt. Ja. Jag försöker, mellan jag är med barnen och badar och grejer, så försöker jag ändå liksom jobba. Men snälla, jag har ju byggt hela den här stommen. Tror inte jag vill göra det? Ja. Men vad gör du? Har du aldrig slagit in en E4 eller? E4? Ja. Varför ska du ha en slagborr i den här? För att vi ska göra såna här. Men det gör du väl i den här då, inte i trä? Men vi måste göra i träet också. Nej. Lägg dig inte i det här. Ska du ha ett polhus eller inte, så måste jag få jobba i fred. Vi hörs nästa vlogg. Då kommer jag förmodligen ha byggt färdigt där. Ja. Jag måste köra på nu. Pappa bygger lite medan ni badar.